Klart. Ett. Två. Kör. Vi har hästarna iväg. Mycket rapp start härifrån nummer ett, Hellas Cred och Alice Schelin, som skaffar sig 10-15 meters ledning direkt. Bakom har vi nummer två, Nordan Åkes Eskil, och på tredje plats nummer tre, Morentis. Nummer fyra, Nordan Åkers Glenn, har den som snabbstartat ifrån tilläggsvolten. Men 20 meters ledning har skaffat sig här, Hellas Cred. På andra plats så har vi då två New Yorkers Eskil. Fyra, Nordan Åkers Glenn, är uppe på tredje plats men ser ut att vilja attackera framåt, snart tvåa. Nummer ett, Hellas Cred, bara drygar ut avståndet till resten av fältet. Den enda som tar upp jakten just nu är nummer fyra, Nordan Åkers Glenn. Nordan Åkers Eskil på tredje plats blir nu attackerad. In i sista sväng så har vi fortfarande Hellas Cred i ledning. Det krymper rejält. Nu har vi fått Nordan Åkers Glenn i närkamp. På tredje plats har han smugit upp nummer 6, Lilla Hjärts Bandit. Men övertagen ledning in mot upploppet med snabbaste farten, det har vi alltså nummer 4, Nordan Åkers Glenn och Maja Holmqvist. Bakom har vi nummer 1, Hellas Cred, Alice Schredin och... Diskvalificerad nummer 9, Nordan Åker Cesar med Ebbe Almén. På tredje plats ligger Lilla Gärdets Bandit och Ebba Granlund. Ettan och tvåan ser ut att ha skaffat sig övertag över resten av fältet, framförallt den som leder med fyra, Nordan Åkers Glenn. Ja. Klar ledning in mot mål med fyra, Nordan Åkers Glenn. Kommer in här före nummer ett, Hellas Cred, stenhård kamp om tredje platsen.
min segerdefilering här i lopp nummer 12. Där har vi nummer 4, Nordan Åkers Glenn, Maja Holmqvist. Tim.